Nej, det är en stor upplevelse att vara med om idag. Det är alla vi i omklädningsrummet har diskuterat, och det var mäktigt att gå ut till uppvärmningen och känna som att det var en forceringsfas i sista kvarten. Liksom. Och jag vet inte, hela stämningen och det har byggts upp, och jag tycker att atmosfären idag, den är magisk. Nej, jag brukar alltid säga det, om vi kan komma till nästan 50% av våra supportrar ger, och så kommer vi ha en otroligt bra fotbollsdag. Och idag så tycker jag att vi kan inte matcha dem, men vi är allt vi har, och idag så tycker jag att vi förtjänar mer än vad vi får. Nej, vi visste att vi skulle ha betydligt mer boll än vi hade i Holland, och det var bara att gå ut och köra. Jag tycker första halvlek gör vi kanske säsongens bästa halvlek hittills. Så jag bara extremt, jag sa det också i duschen, det var sjukt kul att spela fotboll idag, och första halvlek så tycker jag att vi visar att vi är med i det här, och vi är här för att ge en ärlig chans. Nej, det är en total, i min kropp är det en total eufori. Jag vet inte, känns som det inte knappt är sant, och det var otrolig känsla, och jag kände då att vi har dem. Men nej, som slutändan så lyckas de på något sätt klara av det där, och vi går inte vidare idag, men det var en magisk känsla. Nej, alltså efter matchen när vi får en stående ovation av 27 000 supportrar som bara är våra egna, så det är rysningar. Jag sa det i studion också där uppe, att Hammarby det är en speciell förening, och jag är bara extremt tacksam för att få vara en del av den och uppleva det här. Jag tror, var det än går, det går inte att uppleva det du får uppleva i Hammarby, så det är bara att njuta och försöka ta in allt som varenda match och varenda vecka. Nej, det är nu. Jag känner bara att när den här klubben är på väg i rätt riktning, det känns som att vi kanske har kommit till en vändpunkt på säsongen här nu. Vi har fått med oss en hel del bra resultat, och jag tycker att supportrarna har visat ett enormt stöd nu under hela våren här. Det har gått lite knackigt, och jag har sagt det också, att den här gruppen är speciell, och jag tycker att vi börjar visa det. Det känns som att även stödet från läktarna, att de börjar se vad vi är på väg. Så det är bara att tugga på, och sen har vi, jag vet inte hur många matcher vi har kvar i Allsvenskan, men det är bara att ge järnet och försöka avsluta den här säsongen på ett så fint sätt som möjligt.